var det dags att avsluta det här vinet som vi har gjort på juicerna vi köpte från Willys. Och jag har mätt lite, tagit lite värden de här sista dagarna och nu har jäsningen stannat, eller sockret har stannat på 1.020 i den här vinet. I det här vinet. Så vi är redo att klara upp det här. Jag har skakat som bara den nu här nu också för att bli av med kolsyra. Det är nästan helt omöjligt. Det verkar komma nytt hela tiden fast den inte jäser. Men jag tänkte att vi ska försöka klara det här vinet ändå. Det är ju väldigt grumligt. Precis som juicen var från början också. Det var inte kristallklar liksom. Så att vi ska använda oss av bentonit. Som jag faktiskt blandade igår. Det ska blandas ett dygn i förväg. Och som ni ser på bilden här så är det små korn. Och det är väl en typ av aska ifrån vulkaner faktiskt. Som innehåller lite mineraler och så vidare. Och tanken med detta då är att de här mineralerna är i den här askan, när man blandar det med vatten så blir de här partiklarna eller mineralerna negativt laddade. Och när man då häller i det här i så drar de åt sig de positivt laddade partiklarna i vinet. Det vill säga det som gör vinet oklart. Och när de då dras ihop så blir de väl tunga och sjunker ner på botten. Det är min tolkning av det hela i alla fall utan att ha läst på för mycket. Så det är det vi ska göra nu. Vi ska ta den här blandningen. Hälla i vinet, skaka och så ska vi låta det stå. Lite oklart hur länge. Vi får se hur det ser ut. Ser vi en tydlig bottensats på vinet och man ser att det är lite klart här uppe så kommer vi tappa upp det här sen. Så länge det inte är kolsyra kvar i vinet då. Nu har jag skakat det här precis alldeles nyligen och därför är det så lite skum innan. Så får vi komma sen och avsluta den här videon sen med ett smaktest så småningom. I tanken nu är detta det här, nu blir detta faktiskt den första videon vi kommer slutföra på den här kanalen. Min tanke är att efter vi är färdiga med varje bryggprojekt så ska vi göra en sammanfattning vad vi är. Och en utvärdering vad vi har gjort och vad vi skulle kunna göra bättre. Så att man lär sig av processen också. Det är ju en ständig strävan att förbättra sig själv och allt man håller på med. Ska vi skaka runt här då? Så där någonting. Just som jag läste också om det här med att bentoniten här i då, det är tydligen så att det ska också hjälpa till att få ut det sista av kolsyran, så vi får hoppas på det. Så ska vi ta en filma nästa avsnitt, eller nästa del i det här, i detta avsnittet, när vi ser att det har börjat lägga sig och kommer. Och det har blivit en bättre klarhet i vinet. Så då ses vi alldeles strax. Då har det faktiskt gått 22 dagar sedan vi hällde i bentoniten. Och det var inte riktigt som jag hade tänkt mig. Det var så här att efter typ 2 dagar så hade vi fått en tydlig bottensats i vinet. Men som vi misstänkte då, eller som jag sa i föregående segment, så är det ju så att det skulle även då hjälpa till att släppa ut kolsyran. Och det har vi verkligen gjort för att det har stått och bubblat här nu i 22 dagar. I fallande bubbeltakt kan man säga. Så att nu är det väl så att jag har fått nog helt enkelt av den här flaskan stående på diskbänken. Så att vi ska tappa upp det här. Vi ska på en ny gallonflaska. Som ni ser på bottensatsen på den här bilden så är det ju väldigt mycket. Så jag ska försöka få över så mycket som möjligt i den här flaskan.
och så ska vi ta en hydrometer avläsning för att se. Nu kommer jag inte exakt ihåg vad värdet låg på sist. Jag tror det var 1.020. Jag tror inte att bentoniten satte igång en jäsning, utan det var nog att kolsyran gick ur vinet liksom, så att vi får se här nu då om vi ska kunna få ordning på det här till slut och kunna till och med få det på flaska idag. Det beror på hur mycket kolsyra det är kvar, om det är någon kolsyra kvar. Det får vi se. Så att jag tänkte att vi tappar upp det här på den här gallonflaskan. Och så ska vi se hur det smakar också, till och med. Så där, då har vi fått över det här i gallonflaskan. Och precis så att jag kom ner till bottensatsen, som ni ser så är det ganska mycket kvar. Nu ska vi försöka göra en hydrometeravläsning här då för att se. För att se hur, om det är kvar på 1.020. Eller om det har förändrat sig någonting sen vi hällde i bentoniten, vilket det inte ska ha gjort. Kanske för lite där, vi får se. Jag tycker det är rätt fin färg ändå faktiskt, även om det är lite ljust. Det här är ju då dag 49 utav bryggningen, vilket jag aldrig trodde att det skulle gå så här långt. Men det är kul att det inte alltid blir som man tänkt sig. Här ser vi då att den är på 0,20 faktiskt. Lite lägre. Det kan hända att det är kolsyran som gör att det gjorde att det... Jag kommer inte ihåg exakt hur avläsningen ser ut. Den är lite lägre än 1.020. Men vi ska se här då ifall det är någon kolsyra kvar. Det här ska bli sjukt spännande. Sa jag 59 dagar eller 49? Det är 49 dagar idag, så att 49 dagar senare. Det luktar fruktigt, jättegott faktiskt. Lite, ganska mycket alkohol får jag i smaken, eller i näsan. Då kör vi. Ja, det är jävligt gott. Ett sött vin, kan man säga. Inte så mycket munkänsla. Inte så mycket. Det finns något som heter tanniner som finns i druvor, druvskal och så vidare. Som gör att det blir lite liksom, bättre munkänsla. Och det är liksom det som jag gillar med viner. Att det är lite, ska man säga, det känns lite i kinderna liksom, när man dricker det. Men det här är ju fan... Det är fan nice alltså. Jag vet inte om ni kan se på kameran här att det är hur klart och fint det är. Men väldigt mycket mer transparent än vad de andra vinerna är som jag har bryggt på färdiga vinsatser liksom. Men smaken är jävligt god faktiskt. Det är lite, jättelite kolsyra kvar, måste jag säga. Jag vet inte hur vi ska lösa det faktiskt. Vi testar och bara... Vi ska ju helst inte komma in att syra i vinet då heller. Så att vi har ju svårt att...
och skaka det här vinet nu. Vi ska försöka bara swirla runt det lite och så får vi se om det släpper lite kolsyra. Men vad ska man säga då? Vad är slutresultat? Det är väl... det är gott. Det är... smakar inte jäst eller något sånt överhuvudtaget. Om man skulle säga min klassiska jämförelse då, skulle kunna köpa bolaget? Ja, kanske faktiskt. Hade någon bjudit mig på detta någonstans och sagt att ja, det har varit liksom inte hembryggt utan liksom helt vanligt vin, så jag hade helt klart köpt det. Ja. Helt klart godkänt för att vara bryggt på Willys juice såklart. Då ska vi se om vi kan försöka... ja, det är jävligt svårt här för att det inte ska komma in syra alltså. Ja, jag har funderat lite här och jag vill ju inte... när vi håller på med det här vinet i 50 dagar snart så vill jag inte riskera att skaka in något syre i det här. Så att jag satte på jäsröret igen. Och så ska det få stå och avgasas helt enkelt. På egen hand. Det kan nog ta ett tag. Så att vi kan inte avsluta den här videon ännu då. Det var ju lite det som var grejen. Jag hade ju tänkt så här att det där är ju den första videon vi startar. Jag trodde det skulle tagit typ 3 veckor. Nu har det nästan gått till dubbla. Och det kommer säkert ta det dubbla också. Det kommer ta mer än en vecka innan det här har gasat av sig liksom. Så att det blir ju, nu har vi redan gjort färdigt en video i kanalen. Så att det som jag har sagt, att det här kommer bli det första som blir klar. Det har ju varit helt fel. Men det spelar ingen roll, för att det är ju så när man testar nya saker. Man vet aldrig hur det går. Och jag har smakat lite mer här emellan när kameran var stängd. Och det är... ja, det är gott. Det är jävligt gott. Det är lättdrucket. Det är liksom ett... vad skulle man säga? Ett lätt partyvin kan man säga. Skulle jag typ vilja kalla det. Så... väldigt fruktigt. Lättdrucket. Gott. För att vara juice köpt på Willys helt enkelt. Så detta blir väl lite av en provsmakning också kan man säga. Ja, jag vet inte, vi får avsluta det här först och sen så får vi väl se när det blir en riktig provsmakning från flaskan. Jag tror inte att det här såg att det bubblar här nu. Jag tror inte att det här är ett vin som ska lagras, utan det är bara att konsumeras fort som möjligt. Eller inte fort som möjligt, men ja, ni förstår vad jag menar. Så kan vi inte avsluta den här playlisten ännu då, utan vi får återkomma i nästa avsnitt. Men nu är det ju klart. Det är bara kolsyringsprocessen som är kvar. Så vi ska inte göra någonting mer med själva vinet, mer än vänta då helt enkelt. Så vi ses i nästa video. Skål, skål!